Ja men tjenare allihopa, då är vi ute här på isen då. Tjenare Arvid! Tagga på premiären! Hello. Ja, så. Ja. Nu kör vi då. Nu är det premiären. Hejsan! Nu har vi fått ut allt och nu ska vi visa vår gäst. Här är Oskar! Ja, jag tänkte ta med mig lite ägg och steka, men då har man ju lyckats tappa de här i golvet då. Så här ser ni det. Nusket. Det är gott. Nej. Och så. Nusklur. Ja, vi lagar mat. Hampus kommer med hela jävla stekpannan. Hjälp, vadå? Det går maten av idag. Du är jävla bovar. Inte en mörk jävel på heller. Arvid och Fred! Hörde du på den ena botten vi satt? Men hörde du på den, ja? Men Arvid, det drar! Det går. Nej, vad är din som ser ner? Han är inte mig! Fint väder att vara. Då tuggar jag och drar Arvid. Fan, två fällor har vi fått. Vi fick på det där donet som precis bredvid och nyss. Pliggar igen nu. Nej, två fäll. Och båda spötta. Ja, det är ju. Man hör det. Här hör man jävligt väl. Han är still nu, han är still. Han är färdig. Andra, det är tredje fällen nu då. Arbetsbö. Varska. Ja, det är bara gör du en och tre krok sen. Jarro! Åh, är det bättre? Jag vet inte, jo det är nog. Oskar, var beredd Oskar. Lite till. Nej. Åh jävlar! Filmer du? Ja. Första gäddan då. Liten. Ja. Han kämpar lite va eller? Ja. Såg ut som det är på spöet i alla fall. Ta och släpper vi igen. Ja. Han ser varm, släpp tillbaka gäddan då. Första gäddan. Tredje fälla första gäddan. Hur känns det? Så ja.
Känns det bra eller? Grishållarna gör. Nej, grishållarna som gör det. Nej, bryr sig. Så, jag får springa. Ja, jag springer hem med korven. Jag får en färg. Och den är stor! Den är stor! Den är stor? Den är bättre, den är bättre! Oskar, var beredd! Sparka, Oskar! Den är stor! Var är bromsen på? Ja, den är stor, den är stor, den är stor! Jävlar! Det är bara en krok. Det är bara att slänga upp den, Oskar. Helvete, Hampus! Släpp Oskar, ta den, ta den! Upp man! Bra! Ta med avkroglingsmatta, våg, mäta, tång! Det är inte väga mycket. Och så har fan kompakt. Han kämpar ganska bra ändå. Kolla! Kolla här, kolla buken här, ser du, han har sår. Alltså, kolla! Lägg ner den. Albert, ser du nere? Mm. Värsta sår, det var inte vi dock. Snuskig då. Snusklurk. Kan vi jämföra oss här då? Kan du lägga ner på bilden sen? Ja. Håll ner vatten så får lite syre. Så. Också att inte ögonen får ut. Ja. 80. Håll 80 prick. Ja, lägg den där, det är kallt så det får gömma lite så. Jag tror typ. Ja. Rullar du? Ja, bästa dag. Testa i alla fall. Vi ska med de där vantarna. Är det bättre? Släpp lite på bromsen. Jävlar. Det är stor. Den här är stor. Vitt och vatten. Han kommer för fan inte upp i hår om han är stor. Nej, det är fan vad smål. Jag bara har en krok. Åh, han är stor! Jävlar i helvete! Åh, han är stor! Det är jättestor. Nej! Lina smal av! Lina smal av! Jo. Den där var ju stor på riktigt också. Så här vet du, den där kan man väga 8 den. Hello everybody. Ja, vi tappade en möjlig tia där som vi såg. Den gick av, så nu har jag knutit om. Det var jävligt synd. Den var stor. Men det är bara knyta om som jag gjort nu, så kör vi ner. Yes. Goodbye. Såklart att mörten ska med. Yes. Ja, nu ska vi köra en isloba-tävling, Abbe. Yes. Filma inte nu! Arvid, fäll! Sparka nu, sparka riktigt nu! Var är den? Han går. Hampus, nu börjar jag. Fisk i alla fall.
spår. Där kom han! Ah. Sprang jag sådär snabbt och onödan. Åh, fy fan vad jag sprang. Beautiful little baby. Yes. Down. Sprang jag sådär snabbt och onödan. Thank you.